på er allesammans. Idag tänkte jag ta och vlogga lite grann. Och det kommer nog inte bli en sån jäkla så här, händelserik vlogg. Eller jag vet inte. Det är så att jag måste prata med er. Det känns som att folk har typ målat in mig som i något sorts moln. Där jag klarar av allt så bra. Jag har fått så sjukt mycket DMs. Jag har fått mail. Jag har fått så mycket kommentarer om att jag är så stark. Att jag visar att jag kommer klara av det här. Att jag kommer gå framåt. Att jag kommer bli starkare än någonsin. Som sanningen är så har jag ju gått framåt. Men samtidigt så när du går, vi säger 4 steg framåt, så kan det komma en våg över dig som känns som att du kommer 20 steg tillbaka igen. För det går verkligen så här. Hela tiden. Och varför jag nu vloggar om det här är för att jag inte vill att folk ska tro att jag klarar det här bättre än någon annan. För det gör jag inte. Alltså jag är liksom som vem som helst. Och jag försöker bara liksom att klara mig igenom det här på något vänster. Men samtidigt så kommer man... Man får vågor där man alltid kommer tillbaka och mår dåligt igen. Och nu har jag typ varit inne i en sån period lite då och då. Och jag har märkt att om jag har varit ute, druckit alkohol och haft kul, så vet jag att dagen efter inte blir så kul. Jag har aldrig varit en person som har fått, vad heter det? Bakfylleångest. Ja, det har jag aldrig fått förut. Utan när jag blir dålig dagen efter så är det på grund av att jag får typ magkatarr. Men just den här fylleångesten dagen efter har blivit brutal just nu. Jag får tankar som att, oh shit, han har träffat en ny. Jag vet inte om han har det, men tänk om han gör det. Tänk om jag blir singel för evigt. Jag kommer inte prata med honom någon mer. Jag kommer inte liksom umgås med honom någon mer. Jag är dum i huvudet. Alltså så mycket tankar. Och då är det som att du går 20 steg bak. Och varför jag sitter och pratar om det här är för att jag tycker att det är så jäkla viktigt. Ni förstår inte vad många mail jag har fått. Där det står att tjejer är i samma situation som mig. Och de mår så dåligt. Och att de inte kommer till det här positiva stadiet någon gång. Jag är glad att jag har gjort det. Att jag kan verkligen känna lycka på riktigt. Som på kvällen innan dagen efter kommer så mår ju jag, då är jag i mitt esse. Jag har så kul så att jag vet inte vart jag ska ta vägen liksom. Men jag har också de dagarna där allt är skit och man inte praktiskt taget vill leva för man tror inte att man klarar av det. Och när man är i det där stadiet så tänker man, jag är själv om det här. Att det är bara jag som mår dåligt, det är bara jag som känner så här. Varför känner jag så här? Och finns det ingen som förstår mig? Och det enda jag vill när jag mår sådär dåligt, det är typ att se någon person som är i samma situation som mig själv. Att jag kan se att andra också kan må dåligt av en sån här sak. Eller av något annat också. För man målar typ in folk i fack. Om vi tänker några som man tänker, oh, men de har sån perfekt liv. Alltså jag kan tänka typ såhär Molly Rustas, Hanna Licious, Alice Stenlöf heter hon va? Och även... Ja, men typ som Therese och Bianca. Nu vet vi ju att de har också up and downs. Men man tänker ändå att de har sånt jäkla bra liv. Och här sitter jag helt i min ensamhet och är en vanlig svensson och bara mår bajs. Och man drar ju alla över en kam och tänker att gud vad alla har perfekt liv och gud vad alla mår bra. Men det är inte så. Och det är därför jag vet att många tycker om mina videos. För att jag verkligen visar att allt är inte perfekt jämt. Och det är det som jag verkligen vill få ut, att fan, det är inte perfekt allting. Man mår inte bra hela tiden. Och det går upp och ner om du har varit i ett breakup. Det blir inte bra på en kvart så. Även om man vill det. Och det är det som är så jävla jobbigt. Att det kommer vara en längre period där du kommer må bajs. Alltså du kommer må skit. Och jag vet det, men jag vill inte det. Men när jag kommer i de dagarna. Jag kan inte göra någonting. Jag bara mår så jävla dåligt och bara vill liksom försvinna. Jag kan inte ta en promenad. Jag kan inte träna. Och speciellt inte om jag är bakis. Jag kan inte träna. Och jag kan inte... Jag kan träffa en kompis eventuellt. Men... Nu har jag suttit här och pratat i 5 minuter redan. Och jag vill bara säga det här innan liksom jag drar igång den här vloggen. Den kanske kommer bli lång eller kort eller vad det nu blir. Men idag som sagt så har inte jag mycket planerat. Jag ska plugga, jag försöker. Det går inte bra men jag försöker ändå. För min hjärna som sagt, den typ registrerar inte. Jag kan sitta och läsa typ så här: Åke, Göran, Frej. Flera gånger och bara, var det Åke, Göran, Frej? Eller var det Åke, Frej, Göran? Eller alltså...
Det går inte. Men jag ska åka till farmor sen och dricka kaffe. Hon har gjort nybakade bullar. Och sen så ska jag faktiskt ut ikväll. Och jag är lite så här, jag var ute i Stockholm i helgen. Och jag var ute på Valborg och under veckan. Och så är det även idag. Alltså det blir mycket på sista tiden. Men samtidigt så känner jag, varför ska jag bara vara hemma också? Visst, jag förstår ju varför man ska vara hemma också. Men jag vill bara ha kul. Och då får jag ta mitt kast dagen efter. Även om det är så att jag mår piss. Men jag ska ut med massa STC-kollegor. På en 90-talsfest i Karlstad. Där de typ kommer att spela dubbass. Och typ, jag vet inte om E-Type kommer. Alltså ni vet, såna här gamla godingar som fanns när jag var liten typ. Inte för att jag var så mycket i åren under 90-talet. Men så min vlogg kommer typ gå ut på att jag ska filma imorgon också. Man är dålig och liksom få bakslag. Jag måste också, känner jag, för att få, ni ska få en rättvis bild, att visa att alla dagar är inte bra, att man mår skit också. Och det tycker jag är så jäkla viktigt. Så det är därför. Det är därför. Och så var det här med att plugga då. Så ska vi se, hur går det med det? Jajamän, nu ska vi se, njuren. Där var jag på igår, ja. Njuren. Jag vill också liksom säga det att min hjärna går i, det är det som liksom tär på mig mest, tror jag, att när jag mår så dåligt att det liksom är över, då är det som att min hjärna målar upp att ja, men det löser sig, det kanske blir ni någon gång igen. Men det får man inte, man får inte tänka så. Man måste döda den tanken direkt så. När jag mår dåligt så är jag en sån person som typ tror något kopiöst mycket på änglar och typ så här, ja, jag vet inte, bara hittar på grejer, typ tårar och sånt där. Men jag läser en grej här bara. Det är en som lägger ut om ängla grejer på Facebook. Ja, i alla fall. Och då står det så här. Och jag tycker typ att det matchar mig varje dag. Så det blir så här. Ja. Det står så här. Självförtroende. Ärkeängeln Mikael är med dig och stärker ditt självförtroende. Så att du utan rädsla kan möta och till och med glädjas åt uppgifterna som ligger framför dig. Den här ärkeängeln skyddar dig mot negativitet. Hjälper dig att fortsätta vara optimistisk och full av tillit. Och ser till att endast människor och situationer med hög integritet kommer till dig. Lita på att Gud kan hålla dig säker och trygg. Du är på väg in i en ny fas i livet och är naturligt. Och det är naturligt att känna rädsla för förändring. Du kanske oroar dig för om du är kvalificerad och redo för det som ligger framför dig. Kom ihåg att Gud aldrig skulle ge dig något som du inte klarar av. Himlen försäkrar dig även om att du är stark, att du har starka följeslagare som ärkeängeln Mikael som hjälper dig på alla sätt. Mm. Jag är ju verkligen på väg någonstans. Jag vill typ tro på sånt där bara för att må bättre. Så det är ett tips. Jag kan typ seriöst må bra utav det bara för att då vet, då kan jag vara lugn att ja, men det finns något, det finns någonting som är på väg att bli bra snart. De hjälper mig framåt i livet. Nu ska vi se om glomerulus här. Juxtaglomerära apparaten. Så det blir det tick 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 tick. Så. Eller inte heller. Så. Fullständiga nervsystem. Autonoma nervsystem. Samtidigt så hämmas den yttre sfinktern. Åh, det här går inte. Jag sitter och tänker så mycket. Åh, jag hatar att vi så jävla mycket gemensamma kompisar. Jag vill ha fan. Alltså det suger verkligen att ha gemensamma kompisar när man har gjort slut med någon. Farmor ringde också så. Hon ville att jag skulle komma dit och äta soppa och pannkakor innan bullarna. Inre svinker, yttre svinker. Så tänk jag så mycket på, varför tänker jag så jävla mycket på honom? Åh. Oh. Jag vet att han inte tänker på mig för 5 öre. Jag vet verkligen det. Men det känns som att vi typ tjejer överanalyserar ju allting och tänker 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 och så. Åh, oh, ja. Alltså jag skulle bara vilja ta den här nollukten på. Vill ni se något förbannat äckligt? Nej, det var inte det jag skulle visa, men det här var lite skämt. Alltså, skämt. Men de här strumporna är så sköna. Men de är så fula. Och jag har fått dem av farmor. Mm. Jag har typ inte orkat tagit tag i min kyl sen det tog slut. Och det är jätte
jättelortigt här inne. Ja, ni ska få se. Här ser man lite spår av någonting. Ja, jag har kastat lite grejer, men det ska kastas mer. Typ såna här grejer som gick ut 2016 och sånt där. Så, när gick den här dressingen ut till exempel? I februari. Men vi ställer den där, för jag kan inte ta tag i den nu. Men, jag har en gratäng här. Och så drog jag inte ut den. Vad är det där? Alltså, nej, Emilia. Nej, men det är mer vitt här. Nej, men gud, kolla här. Det måste ju vara någonting som gick jättebra, verkligen. Oj, titta, det är sånt där vitt där med. Men den där grejen där inne är inte så lortig, för den gjorde jag inte rent för typ så länge sedan. Det kanske var så här ett halvår sedan bara. Den här ska slängas. Men jag ställer in den där för att jag orkar inte göra det nu, så den får vara så. Men hörni, nu fick jag typ ångest. Kan jag lägga upp det där från mitt kylskåp? Det är så äckligt. Men alltså, det blir så när man inte orkar när man inte orkar liksom ta tag i sig själv. Jag är typ aldrig med kylskåp längre. Jag är faktiskt inte det. I kylskåp brukar man ju hänga så ofta. Eller jo, det gör man. Man brukar ju så här gå ut och in. Men jag bara liksom öppnar dörren och bara så här. Ska jag ta ett finger på? Fan, med mögel. Nej men gud, jag dör. Nu fick jag under nageln också. Nej men hur äcklig är inte jag? Ja! Nu ska jag i alla fall börja göra mig klar till bussen. För jag ska åka buss till farmor. Lilla farmor. Kolla mina snygga glajer som jag köpte häromdagen. Dock fanns de inte kvar i svart. För Sofia, min kompis från Stockholm, hade de här i svart. Men de här var bara i typ så här röd. Men jag tycker de är så jävla balla. Och du kan verkligen vara bak i de här och bara så här. Ja, men jag ser ut som att jag har läget under kontroll. Det är ingenting man försöker dölja här inte, utan det här är bara som man ska se ut. Jag kanske ska på mig dem nu. Vi får se hur det blir med mina strumpor till dem. Jag har alltså en skjorta, den här, ett par Nike-byxor och röda strumpor. Men Emilia, du är singel, för fan, kläpp dig du. Okej då, vi byter byxor. Det där blir faktiskt lite bättre. Men rumpan tänker man över så. Gud, vilken jobb idag. Varför tänker jag så mycket för? Nej men. Gud, jag har spilt någonting på Snippy. Vad är det där? Syns det? Om man gör så. Så. Om du går runt med sös på Snippis. Mm. Nej då, det här är faktiskt något annat. Nej men så där. Jag sölar ju alltid. Oj, du är pesa kom och skulle på också. Nej men gud, nu sölade jag här också. Så jag kan ju inte se. Jag spiller alltid när jag äter, så att det är ju inget annat än mat om ni vill veta. Åh gud. Nej men det här blir bra. Vita sneakers till. Det syns inte mina röda strumpor. Nej men gud, jag blir som en ny människa. Jag blir som en ny människa med strumpor där, utan strumpor. Strumpor. Vart tog min telefon vägen då? Nej, jag orkar inte. Hallå, darling. Nu är jag fit for fight. Danska med. Här kan man vara. Upp och ner. Och är du ful, Emilia, då gör du bara så här. Så ser ingen att det är du. Då tror de att det har inte gått så bra för dig. Men det har du inte gjort heller, så. Ja. Glasögon. Vad är det? Ser fin. Vad kostar så det? 100 kronor. 100 kronor? Ja. Varför det? Varför? Det var billigt. Vad köpte du dem då? Lindex. Men snäll, du ska du prova får du se? Ja, du vet jag som aldrig äger ett par glasögon. Och du så gött, ni sätter på det. Nej men gud, det blir riktigt fin, farmor. Det tycker du? Ja. Det ser ut som en... Punkare. Ja. Eller en fluga. Ja, jag är fluga. Åh, den var liten och gullig. Detta receptet var ingen bra. Nähä. Tycker du att det smakar? De var nästan lite törra. Ja. När det är vår, då är det vinter. Och när det är vinter så är det vår. Och så när det är höst så är det, jag vet inte vad det är. Kan du säga?
Snöar alltså. Men gud vad modern. Du är både grön och byxor, tröja och undertröja. Vad var det jag gjorde idag? Ja, vad väldans match. Det här för jag blir seriös. Detta tror jag är brunkrema. Vad är detta till? Nattlinne blev förstört och huvudkudden som jag lägger på blev också förstört. Varför då? Ja, varför då? Det blir ju brungult. Det står att den kommer från Mitt i City. Vad är det? Ja, men det är sun lotion. Alltså det är ju vanlig SPF. Titta hur jag har gnuggat mig på halsen. Så blir det efter. Och den här nyfettan. Men farmor, det här är vanlig solkräm. Det här ska du ha på... När du inte vill bli brun, när du sitter ute och solar, ska du ha det här? Den här klädde jag på mig på kväll, ja. Så blev det björngöt och det vita blev gul. Jag tänkte mig, vad i all världen, är det väl gult ifrån början, tänkte jag. Du kan ha det i ansiktet när du ska ut och sola. Ja, har du, men då vet jag. Mm. Den här klädde jag på mig på kväll, ja. Titt vad det snöar, titt. Annar är det rätt. Blommor har jag ute och i vägen för snöingen. Nu hörni är jag hemma igen och alltså gud vilket tråkigt väder det är där ute. Det är helt sjukt, typ så snöar, är råkallt och bara allmänt aspiss. Kolla förresten vad jag hittade hos farmor. Alltså det är en skjorta. Om man typ så här sätter ett skärp så här liksom. Den var ju lite längre för jag har ju en grön skjorta under här. Det är inte riktigt rika samma. Det här är ju mer såhär, var det en svettfläck? Nej. Den här är lite nyare, det är lite mer modernt. Men jag tyckte ändå inte den här var så ful. Jag vet inte. Står Marie-Philipp. Jag kan inte tänka på någon annan än Bianca Ingrossos kille när jag hör Marie-Philipp. Och jag måste säga en sak. Jag är inte alls taggad på ikväll. Bajs. Och jag fattar inte varför jag tänker på han så jävla mycket idag. Det snurrar liksom tankar och så fort jag hör en låt så det blir jag typ så här. Jag tänker alltid på Mr. Bean. Den här, du vet, som går på typ Facebook. När jag vet inte varför text, men liksom när man typ hatar hela världen och alla människor. Man bara, det är så jävla gött. Förlåt. Jag menar inte jag så mot er. Jag fattar inte varför jag har sån jävla ångest nu. Jag vill inte att kvällen ska spåra typ. Men varför skulle den göra det? Jag ska upp och träna imorgon, förhoppningsvis klockan 11 liksom. Jag ska hjälpa en tjej, eller ni vet ju, när man har läst milspass så måste man ju bli godkänd via av att man filmat en klass. Och då måste det vara 5 deltagare minst. Och då tänkte jag hjälpa henne med det och vara en deltagare. Så att hon får ihop ett gäng så att hon kan få sin licens. Jag fattar inte, egentligen så saknar jag honom inte, men... Och jag saknar fan inte det vi hade, men på något jävla vänster så saknar jag ändå. Jag är så jävla ledsen över att vi sågs så tidigt, han och jag. Jag typ också sa det till honom så här flera gånger, att jag önskade att jag träffade dig senare i livet. För att jag typ själv kände att det var för tidigt. Jag ville att han skulle haft en flickvän innan mig typ. Och lite sånt där. Jag vet inte varför jag ville det egentligen, men det är väl typ att... Jag vet inte fasen, få erfarenheter, jag vet inte. Ja. För jag har ju bara haft pojkvänner som aldrig haft en flickvän innan. Alltså Melvin var ju min första kille, då var vi 14 liksom. Sen Filip, han har heller inte haft någon tjej innan mig. Och så han då, som heller inte hade haft något liksom, riktigt förhållande innan mig. Men... Det är fan synd alltså, det är synd att man inte kan påverka. Tänk om jag hade varit singel efter jag och Filip hade gjort slut. Alltså så här länge liksom. Då kanske inte jag hade suttit här och inte sovit bra. Och liksom, då kanske jag hade mått bättre nu. Alltså jag gick och la mig vid 10 igår kväll och somnade inte förrän 12. Och så vaknade jag 8 i morse liksom. Det är rätt lite sömn för mig. Jag brukar lägga mig typ 10 på kvällen och sova till 7 utan att vakna på natten. Men nu har jag ju vaknat flera gånger. Tänk om jag hade lärt mig det då. Då kanske jag hade kunnat det nu. Fan alltså det är... Så kanske jag ska göra när jag känner att jag saknar folk. Och folk var det jag. Fan vad folk är ihop nu också. Alla som är kära i någon är förbannat kära nu. Det är pussbilder och de pussas på stan och det är vloggar hit och dit och alla äter god mat och är kära och liksom så här går på utflykter och picknick. Mm. Kul.
Men nu ska vi se när Hampus kommer hit. Vad lång tid behöver du på dig? Alltså jag är ju redan klar. Men jag är en snabb kvinna. Och så är jag så ledsen mina såna här sneakers som jag köpt. De är skitlortiga. Det här bandet, kan man köra det i tvättmaskin tror? Nej, det kanske man inte kan. Ska jag gå ut seriöst och vänta på han redan? Jag skriver det. Han bara skyndar mig. Jag kan skriva så här. Stressa inte. Men bara lite. Alltså jävla taskig jag. Nej, här har ni Hampus. Jo men hör här. Tycker du att katter och hundar fäller mycket? Försök att ha en flickvän. Hennes hår hamnar i min säng, i min dusch. Jag öppnar en ny påse chips och drar ut en hårdur. Hallå, vad skitkul. Jag öppnar en ny påse chips och drar ut en hårdur. Varför tappar ni så mycket hår? Ja, jag vet inte. Jag fattar inte heller. Ida, du har oss. Lägg dig. Nej, men då hade Hampus. Ida mot Hampus. Lägg dig. Kan du inte köra tumbrottning eller? Nej. Nu, ligg. Ligg. Det är inte så man gör armbrytning. Jo. Ni lägger i där. Så. Alltså Emilia, det här kan inte gå. Jo. Och kolla vad torr jag är. Titta. Du trycker ju redan, du får inte hålla så. Man får inte trycka emot sig. Du ska ha mitt emot karen. Mitt emot karen. Man får inte trycka emot. Du, din skjorta kommer ju på men gud. Okej, okay. Ida får räkna. Jag räknar såhär, 3, 2, 1. Jag får hålla i mig. Kör. Ska du hjälpa till att trycka eller? Nej, nej, nej. Du var nyss, du var i ett av ett handboll. Nej men gud, det här kommer inte gå. Jo, Ida, nu trycker satan, du får stå. Tove, nu står jag här. Det kan ju inte vara jag som. Alltså jag är helt trött i armen, jag. Okej, jag lovar, vinner ni över handboll så tar jag en fireball. Jag lovar, en hel fireball. Men nu Emilia, nu måste du vinna. Nej, men du får ju inte förlora. Men jag får lägga det här hållet så snart. Vänta, nej, för då, du, om de vinner. Ska jag ta en, men du kommer inte ta två. Ja. Det är inte så mycket. Nu är det klart. Men han är böjd. Han är så böjd. Ja, rak anledning. Jag måste ju ha böjd för att komma ner till eran nivå. Okej. Kommer ni ihåg hur jag skulle räkna? Du kan inte ta en böjd, din handled är fusk. Ja, men då blir det ju. Jag har ju. Ska du bättre? Nej, det är så. Okej. Men du kan inte ha din hand. Tre. Två, ett, tryck, kör! Tryck inte här! Tryck! Kom igen! Ni är där på mig! Nej! Jag orkar inte! Gud, jag betryckte innan du hade börjat! Ja, jag hade börjat! Nej, jag började inte för... Började ni innan hon hade sagt något? Ja, såg inte det. Ja, nej, det kände jag inte. Men du tog det mitt glas. Nej, ditt är rött. Det var mitt glas. Ja. Men vilket är mitt? Du hade kottor. Du hade ju skålen nu. Det där är det finaste iPhone-skalet, tycker jag. Från Ice Deal of Squidden. Squidden. Squidl. Vart bor du någonstans? Squidl. Oj! Du har PSA-kort och skulle på också. Nej men gud, nu sölade jag här också. Vill ni ha ett bra bakistips? Alltså jag är inte bakis så idag faktiskt. Men jag får ju mycket magkatar dagen efter. Men om man har svårt att inte äta någonting så kan vindruvor vara väldigt bra. För att det innehåller mycket vatten också. Och det är ju gott liksom. Jag håller på att titta på Nyhetsmorgon och det är om Markoolio. Grejen är att jag är typ uppväxt med Markoolio känns det som. Jag kollar på det här FF och Dr. Mugg och lyssnar på alla hans låtar. Men jag såg inte honom som... Alltså han pratade eller sjöng ju ganska mycket snusk och det fattar inte jag då. För jag var så jäkla liten. Men jag kan tänka mig att som han... Vem kan man typ dra han som dagens sån? Jo men typ Sean Banan är ju typ den nya Markoolio. Han är lite så konstig. Klarar jag av att träna? Det känns som sönder, by the way. Och hur jag mår nu. Tänker så mycket. Tänker för mycket.
Så frågan är om jag ska träna bara för att jag får sån hjärtklappning när jag tänker på allt och honom och. Nu blev det spontant ändå. In i sista sekund så kommer jag på att nej, jag ska nog fan vara med ändå. Även om jag inte kanske gör allt. För jag mår så jävla dåligt psykiskt att jag, fan vet ni. Usch. Nu har jag huvudvärk. Nu bult. Jag måste ta med tabletter. Min klart. Jag mår huvudvärk. Emilia, hur kan du, hur ja, så här är det att jag vloggar typ ingenting dagen efter. Alltså efter jag hade tränat, det var jobbigt att träna kan jag säga, bakis. Mitt hår är kaos. Grejen är att jag mådde inte så dåligt egentligen igår, utan jag mådde mer dåligt dagen innan. Den dagen jag skulle ut liksom. Så att jag var inte bakis och liksom mådde dåligt. Men det är klart att jag hade tankar så här bara, åh, nu är det jobbigt. Men idag är det bra. Idag är det bra. Idag är det en väldigt bra dag. Så jag har inte så mycket mer att säga egentligen. Men jag tyckte att det var viktigt i alla fall att ni får se baksidor också. Inte bara att det går framåt, för att det gör inte det. Man går som sagt bakåt också. Och det är jäkligt viktigt att visa. Och det var där jag ville med den här videon. Så för er som typ inte förstår eller inte är i samma sits, kanske tycker jag att det är lite mycket tördigt snack liksom. Men det är väldigt viktigt för de som går igenom samma sak. Och kommer gå igenom liksom. Men det var allt för mig i denna video. Så får ni ha det så bra. Och så ses vi i nästa. Hej då!